Oj, vilken halvlek. 0-4 alltså. Vilken är din analys? De har väldigt hög kvalitet i sin bollhantering, kombinationsspel. Det är det som straffar oss och på fasta situationer. Vårt sätt att spela på, det gäller då att man verkligen tar ut sin gubbe. Och det räcker att någon bara inte gör det. Eller du har motstånd som bara har bra kvalitet som Norrköping har. Så ja, då blir det straffat. Men sen ska man ju göra någonting med bollen också. Det också. Vad det också. Ska ni göra? Det känns som att vi kanske blir lite för baktunga. Vi har bollen på ungefär mitt plan hela tiden. Kanske positionera oss lite högre upp, vi som inte har bollen, så att när vi väl kan trä igenom deras mittfält, då, speciellt när vi får bollen bakom deras mittfält, då känns det som att det kan bli farligt. När vi har bollen framför deras mittfält, då kan de bara stå rätt och bara vänta på att de ska ta bollen och kontra. Hur stor del i den här problematiken är första halvlek beror på ert nya sätt att spela med man-man-spel och så? Det är en kombination av allting. När vi har bollen så ska vi ändå kunna spela oavsett hur vi spelar. Sen kanske i försvar så man måste ha en motståndare för att se vart man brister. Och idag ser vi vilka saker vi brister på. Vi behöver tänka på det till andra halvlek. Okej, tack för att du kom. Vad som hände framförallt i första halvlek kanske? Vad tänker jag? Pinsamt om jag ska välja. På vilket sätt? På precis det där sättet. Vi ligger under med 4-0 och gör en bedrövlig halvlek på alla sätt och vis. Har du funderat något på varför det blev så? Ja, det börjar man väl på en gång, men jag har ingen... Jo, vi får analysera det tillsammans innan jag uttalar mig om det. Din egen insats i den här matchen? Som övriga laget. Mm. Kan du jämföra den med någonting, den här förlusten, med någonting som du varit med om tidigare i karriären? Ja, självklart kan jag det. Man har gjort varit med som lag och gjort riktiga, riktiga bottennapp och personligen också, men det spelar liksom ingen roll. Det är under all kritik. Jag tror inte Norrköping har haft en lättare match på bra länge. Kanske finns det supportrar som befarar att det här ska få liksom följder för laget i kommande omgångar och så där. Hur ser du på det? Finns det en risk för det? Nej, men det är ju vår uppgift nu att se till att det här inte upprepar sig. Jag tror ingen vill ha den här känslan igen. Och det är ingen idé att stå och ljuga och försöka hitta några förklaringar, eller bortförklaringar rättare sagt. Utan vi alla såg hur det såg ut. Vi gör väl i stort sett ingenting rätt tycker jag, varken offensivt eller defensivt. Och då är det bara ärligt att säga det, och sen är det upp till oss. Och det spelar ingen roll vad jag står och säger nu, utan det är upp till bevis i de kommande omgångarna. Det är ju på planen man ska göra.